Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parti av Gjerstamal og Vit til Anja Hansen, som teker seg av det tekniske, jeg teker opp og hun redigerer reisene. Og så det Paul Færø, og så sjølver Daniel Ardol Jakobsen. Og som alltid, enda sendingen Eide Gjerstamal, så tåser vi fra hjärsta til hjärsta. Og tog for jeg spyrer Paul en for hva ligger til hjärsta der, Paul? Ja, det var jo i morgen til igjen da. Jeg vaknet og jeg får også om ordentlig 31. Vi har haft det fremme her, bare nevnt og bort ut i samband med mamma og Lemvelkongen. Ja. Og det ble så brennende for meg avtar i årsøk at jeg skulle tale til henne gjøre for. Og til å lykke så litt seg frem i hoa min og hvordan hentet mamma var som sier hans i år ved sånne at etter år år til sin øyntre det begynner vi å si at år Lemuel kongs det som nøver hans sier vi han tar en amen til han og så andre vers at kvært skal det si av vitte sånne vågen. Ja, kvært sånne løftsmåns. Ja, kvært sånne lyfta mågene. Og så fer hun inn i prosessene som hun ser dronjen først værvågten fra de rangoprosessene. Ja, for at han skøyver veien, som det stender der. Men så ender hun til prosessene ved hesen åren. Og i 20. verset, ja. At donalige kåner hvor finner henne. Men kan morgen perler noen verd. Hjertet mansen løyter av henne og vinninger trøyter ikke. Og hun gjør noe godt og ikke ilt alle de av det skjønner. Og hun ser til å få og så framveis og hun kommer langt fram i kapitlen. Og dette er det som sånne selv skriver. Mammen har sagt visst, ja. Og her stender så til at mævren røyses og røyser henne. Og så stender hun sinen her, etter bøttene. Her prøyser mammen er lukkelige. Sånn er det? Ja. Og mævren røyses og røyser henne. Anken kvinne som tog. Näka såla så kanske det är rättare för mig bara att lysa det året att såla som det center och i år tog någon rätt och det var det här som kom fram för mig och i morgon ta i huxa om man är göra för och sen löjet här och i hela kapitlen att du först bäge tjonaläge lust från mamman hvordan det og så henne hvordan det ser. Og så hvordan hun tar seg vidt om til vi sånne kjans her. Og heter en sånne for ut i løyvet, som vi har skilja. Og så året er hun nøyter det. Og så heter donalige kånen, hvor finner henne, men kan være en perler og være hjertet mannsenere, løyter av henne. Og vinninger trøyter ikke. Og hon gjør noe godt, og ikke ilt alle av det skjønner. Og hon ser til å få åttel og løgn, og henter henne arbeid hovalige. Og hon som skipkjøpmannsens, lenka løy fer hun etter breie skjønner. Og hon får oppfyre løysing, og så framveis alt det her. Og så sier Sinte 17, og heter flere vers som omtalerne. Og så stender det her i vers 3, så med henne kjent du på i posten, til han sitter sammen ved henne eldste i landet. Og så stender det her, at siner henne stod fram og prøysene lukkelige, og med henne røyses og røyser henne, menkar donalige kvinner men ønsken med det her. Hatt var det som kom fram i hova månen i samband med hvordan det kan være
och hjärtan en mamma som ser för sig att det process eller att livsgång som en son kan få. Bäge till vannlocko först en 8 vers och så så gott det kan vara. Och så gott allt ändar som ju änden av kapitlen säger att vänlöjt svojkor och verklighet är farfångt. Men den kvinna som öttas herran skall vara röst. Lät henne få avvuxt handa henne och värsk henne pröjsa henne i bojposten. Så att smavis. Nej, det är smavis. Nej. Och det är färre så och sin attra hoxon. Sin egen kon och böten och allt det här. Och så allt det formas i livet. Ja, akkurat. Ja. Ja, det här omtalar ju det verkliga livet som verkligen har virre, ja. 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 Det som spretter innanifrån. Ja, nettopp. Och som så kommer ut i alla krokar i livet och på alla matarresten, ja. Ja, och omstövnar som att de släpper inte bestämma. Nej. Och så livet och hjärtan är. Och innan huset samma vi, bötnon och mannen. Och så framvägs, grannon. Ja. Det är akkurat det. Ja. Det är akkurat det. Och ja, det är en fantastisk lysning av en när mamma och tog som hon ombor. Ja. Och du sagt faktiskt här att det är hon som gör mannen känt. Ja. Det är Ja. Ja. Alltså du har inte någon mannen som så läsna. Nej, det är nettopp det. Alltså innehållet är inte äntligen med över men det löver som mannen. Ja, ja. Som är tutningar. Och som över är 4, ja. Alltså auto jag konan är så som hon är. Ja. Och ta bestämma näck mer halt är en vid man kan huxa om. Och löver också då. Ja. Det är ett heim är ju samma sätt. Ja. Det är mamma och pappa och så är det bötterna, ja. Det är det mest vanliga i gossöra. Ja. Och här är det samspel som är här i mitten. Det är så väldigt avgörande för hur bötterna har det sett i livet. Ja, alltså det är självförsökt och många för dem. Att liv att det går hjärta så är lyften så många som standard för det. Ja. Men själva det bestämmer vet inte. Hur så jag börjat med att han haft att vi kunde göra några tälta och så bara att han roa och jag kan liv, ja. Det är akkurat det. Det är det som vi söker här, ja. Ja. Ja, det är nämligen det. Och när jag säger det på Tamma, att är det Guds hjärta som släpper uttrycka sig i löven och tjåkorna. Ja. Och vi är faktiskt inte så upptidsen av normen och reglon och hur allt äger att vara och reagera eller kraftiga kanske visst inte är akkurat som det äger att vara. Och... Nej, inte är inte om det. Nej. Det är om det här hur hon är. Ja. Och hur det är avska mannen. Hur gläver han där och hur avska bötterna. Ja, nettopp. Det som är pura naturligt tjamammen det här. Ja. Ikke några patage, ikke några mål utanfra, alltså som så läsne som ska roa iver vad hon gör och hur hon är. Ja? Jag minns första fjärr och jag sa hoxan den här vitjamet, han var nere i staden nere i Köpenhamn. Och vi var ute i kristnastavon. Och jag skulle ha ett år till mötet han sonnemarknaden där ute i Skavlund. Och jag var nog så stora nej tror jag. Tala angst det vill alltid vara mot styrke. Men så gav Herren mig detta ljus i detta kapitel. Och som är skilt alltså att Taimon som här var så var det något helt nytt för Taimon att kapitlen var en bådskap till sonen
Men han en var hemma som mamma så inne under avskan henne då. Det sars då i början i kapitlet. Ta du läser. Ja, kvärt skal det säga vitte sonor moin. Ja, kvärt sonor lufsmons. Ja, kvärt sonor lyfta moina. Men så och så för en gång vi Gustav kan gänga. Hvis det inte är så gott. Och Gustav kan gänga hvis det bara är gott. Ja, Ja, nettopp. Ja. och här kommer hon i grunden och avtokar sig själva. Vi är så kvinnorna. Donalige kvinnorna. Tog hon löser henne. Hvordan er. Og jeg har hon tids hetta minstre fra seg selv i samband med å lov hon over livet. Sammen vi har henne. Som tog jeg så. Ja. Ja. Og alt dette vet du masslig, at jeg visker for meg sånt kvarv. Altså. Så det er en tøtning til. Det har vært så tankar som får inn i mammorna. Mammorna som sa det her, og kvinnorna og så framvegis. Og ofta i akkurat livet så glemmer vi tøtning kvinnorna. Hva tøtning der her var i de antallige livene. Helt visst. Altså her som vi kommer sammen. Ja? Det er ofta undervurderat jokon. Det er helt visst. Men jeg husker om her at så skapte god menneskene og i bøylade synen. Ja. Og i bøylade god skapte han henne, som mann og kvinne skapte han teg. Ja. Og jeg husker om at her, akkurat, tankar kom til meg, jeg halte jeg var i morgen at det var om at vi uttrykker Guds bøylade, Guds mynd, og Victor vil bruka året bøylad i stedet for mynd, som ganske var mer brukte det, men det er jo helt fantastisk, at på en måte alt skaparverket uttrykker god, men Guds bøylad, det er for helt okkur mennesker, at vi uttrykker, og det var vi atleie til. Altså, jeg vet ikke, jeg kjenner selv ikke alt som ligger ui sned uttrykken, at ui bøylad er Guds, og at vi men vi vet jo eisene til at fattelig er jo kommet inn 18 år etter her, men så kjenner vi eisene i året her ur Sjætna Korint, i endan av 3 kapitlet, her som han sier, og Herren anden, her som ante Herrens frelse, men ødelvidt som vi omgår vi anlitt noen avspekla dård Herrens, være ombrøyt til sommermynd fra dård til dård som fra Herren og andene. Og her sier begge versene sammenhilden her fra Første Mosebok, at du bøylet søgn og skapte han til, ja. Og så heter her at vi være ombrøyt til sommermynda. Men ja, altså, det er opptidget med noe rettelig nekvar. Hvordan legger man dent og i skriften legger av etter her at vi her av gjørende for en årsøk. Ja. Det er mening vi at vi her. Ja. Og meningen at vi skulle uttrykke Guds mynd. Akkurat. Og det er det som henter her i åretøkken 31. Vi ser mammen her. Ja. Hun uttrykker verilig det som Gud fra opphav her atla. Ja, det gjør det. Hun uttrykker Guds mynd. Og ta og hun gjør det. Ja. Så planter det som vi gjør til etterkommerne. Ja. Og det er faktisk det samme enn det og det. Det er øyne til uttrykkene, hva skal si jeg vet, ja, hva sånne løsmåns, ja, hva sånne lyfta månene. Så vet hun at det køyrer møte til naturlige. Ja. Så det er ikke den naturlige menneskene som gjør at han møvler. Det er goddommelige, som er ui skapandene som gode, er en syndafattelig, som han sa til jo i. Ja. Og det er jo alt finnes jeg ved nå, Jøgnon Kristus. Ja. Så at han ser noen helt øvelse, enn hva vi ganger daglig hoksa, og jeg halte sjalvor, og det kom til mine sørste tøyene, at den største trova rønten, og i tryggvande heva,
Är att tillägna servera såla som brövna förklara vid er. Akkurat, ja. Det några grönliga mynta han skapning som god öjer och jag och hur ser det ut. Det inre människa och hur så kan komma fram och lika någon. Att vi är inte korrekt nu. Nej, men Vi är ett årsköpt. ja. Och god ver Arthur lika med oss. Ja, ja. Det är inte det. Ja, det är akkurat det. Jag tycker vi ligger i den utrustningen och i billade gods och att vara ombrott till sommarmynd. Ja, till sommarmynd. Ja. Ja. Tui at i billade gods ta upprunalia. Ta hever eist allt lie här. Beida tymle och ta andalia. Allt lie. Det är allt lie ut ja. Och man så kom så fattlig in och brøtt gångterna till ett visst da. Ja. En till lyfte som blev givet av på vägen. Ja. Om att kom kvinnorna Ja. skal så höverslankarna da. Ja, nettopp. Och till henne så vi Jesus han fullgjorde värst offervärst av Golgata. Ja. Tack knust han höverslankarna alltså. Det kanske vi inte alltid huxa om tar vi tar så om Golgata. Vi huxa om att han bär akkurat sint veck och han bär okkom veck och allt det där. Ja. Men han knuste eisne makterna. Ja. Det är inte makterna. Det är 2:14 att det är vers som stolar kraftigt under dessa huxarna som vi tar fram nu. Och det har vi inte valt vi för. Men jag hade det nog så länge sedan nu. Mm. Och i Brevbrevet 2 och vers 14. Där han säger till att jag vet han och bötten jag har lot och i blå i hållte. Fick ösning han alltså Kristus alltså han måste låta i tog. För att han vid dejan och skolte gerant lotches som är väldigt dejans till djävulen. Ja. Att det var det. Ja. Man gör det först. Ja. Så Akkurat. och jag minns det Kai Hansen att jag välja vid till att ha ju den största han som var starkare än den största. Breit inte att det största. Och gör det handlunches. Och så tog han byte från honom. Ja. Som är det vit, snart. Ja. Nettopp. Ja. Som han löste undan till dejans välten. Så det är ett helt en standande vers. Helt, ja. Som för fram. Ja. Det var verkligen här och i Louis sikra av dejan. Ja. Tog så fattel kom in. Ja. Det var allt det som alltså mest av dejan och fyllde vid dejan som kommer mest alla tillvärn och ger det själva en eisen, ja. Så han säger långt uppe här i ören kapitlet att han säger här att stotta tøy kända vers läste han vara lackre än änglarna så krunde to han vid dörd och hejer allt lejer to under fötter hansara to ta han lei allt under han undertog han inte fra att vara honom underlagt och så säger han men nu suttja vid inte allt vara honom underlagt än men han som stotta tøy var gjørde lackre än änglarna Jesus han suttja vid fyrir til at han lei deian, kryntan vid dörd og heier, så han av nøye Gud skal ha smakka deian fyrir ødla. Og det er så tan parsna tilværen som vi livet ui nua, at ja, det er underlagt han, men enn suttja vi det ikke, tøyen er ikke kommet her til enda, men hva suttja vi så? Jo, vi suttja han, han som har smakkat dejan för och något. Ja, kruntan vid dörd och höjer. Kruntan vid dörd och höjer, ja. Och Johannes uttrycket, jag har alltid tog nämnt det, visst nog vi så sändning vi hört då. Här, 5:e kapitlet, så är Johannes, första hans brev, ja. Och här säger han att kvart han, första vers, och vi tror att Jesus är Kristus och fötter av gode, och kvart han älskar färgen, älskar ösnet han som fötter er av honom. Och av här som vita vi älskar bort gods, av vi älskar god och halta på hans av till kärlek till god, av halta på hans och på hans är inte tungt. Det vill säga, det är inte det jag vet kunna,
Men kärlek Guds okkon ger at vi halta på hans. Ja. Sånn? Jo. Og så sier han etter her, «Tog alt det som født av gode, sikrar heimen, og hette sier det når jeg sikrer heimen, sikk okkara.» Ja. Og jeg burde lese det neste verset. Mm. Hver han og sikrar heimen, utan han tror at Jesus sånn og gods. Og her standa vi. Nå. Ja. Alt det her utdent. Men det være løyde om løyve møgnen at det løyve som øy med har så stora kraft at det sikrar heimen. Ja. Heimen slipper ikke råa iver møgnen og løyve. Nei. Nei, det er en av verset her som... Ja. Dette verset du nevnte ta. Ja. Hitt verset her til Jakob av heilen hoa troar. Jeg tror heilen hoa troar anten. Ja. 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 Jeg har talat det til meg nå. Ja. Så sørst du og Jesu hvordan Paulus skriver, du sørst hvordan Johannes skriver, Ja. og så nå først vi til Jakob, og du sørst hvordan Jakob skriver, han? Ja. Ja, nettopp. Ja, her 4 og vers 5. Ja. Her tja Victor, her stender Ja, her tja Victor stender etla halda tid skriften tala fafongt etter heilun hoa troar anten han her givet bostad ui okkon, men det større nøyen han gjever. Og her sier det alt, det synes øvelse. Ja. Etla halda tid at skriften talar Tomanheim vi ivre troar han etter andanon som han har givet bostad ui okkon. Ja, altså. Og jeg har la merke til at onker miskyldig at jeg tar vi sier at jeg vil lese at etter heilun hoa troar antena, at de halda til at han troar etter at suttja den heila hoan til åkona. Så han gjør han eisne til, men til anten som troar ui åkona, og til det som kommer åkona til hjelpar ui ødles nere, vi jo i så veldig prosessene som færne gongt fra til løte Jesus flytte inn i akkurat hjertet, vi heila i andanon, og lykka til han det vi fer utatrursen heime på en eller annen måte, enten vi det igjen, eller vi Jesus atkom, ja. Og hvis det ikke var 4 tannskuld, at hesen anten ui okkur, han sitter eisen i Rom 8, at han byr 4 okkur i sofa som ikke kunne sies, da. Og så hadde vi, hei ikke det noen møvleika, men det som så ta underfullt ut som vi har nevnt flere fyrir at ta i vid så vid mennesker Daniel og to Paul og så videre, ja. Så personlig komme og samle og i min innere mennesker vid han anta som han tror etter, ja. Så händer tingene bare, altså, så har vi kærlighet, så elsker vi hver annan. Og vi kunne ikke annet heller enn til at han kærligheten som uttelt og gjørs noe. Han Jakob, han sier Aren og til versen 4 at tid avtrykk var. Ja. Vita tid ikke at vinskaper vi heimen fortjenskaper vel til godt. Så gjør han en nyestov at han som tog vil være vinner heimsens. Ja. Verer tog fortjent gods. Og så kommer hatta verset, ja. Ja. Og kommer mer hjelpte det så vel, tog at satta verset røysen, ja. Etter høylunds, etter halta til skriftene til å få avfangt. Altså, hvis vi halta skriftene til å få avfangt, så kunne vi ånga hjelp for skriften. Men det klart. Så hever anten han ikke arbeid vi inne i Løyvjøkene. Og så sier han etter heilen hova tror jeg, anten han hever kive bostad og jokk. Altså anten sjálfur, ja. Men til større nøyen han gjever, altså,
Han tek snakka fra okkom. Han gjev seg selv om bostad i okkom. Og større vil en egen. Det smøyre og i han for rom og i løyv i okkara. Ja. Og så står i skriften sier at god stender hinnom stolt i møte, men hinnom emjuk og gjever hinnom emjuk og nøye. Og her det at han liker, altså. Ja. Eimen han om okkom. Ja, til akkurat det. Ja, men skulle han ikke være til, tror jeg at Galatbrevet sier til at anden lov. Ja. Sånn? Ja, det nemlig det, ja. Et anden sier til at livet vi til andan, så fullkommer vi ikke gjerne halsen. Sånn? Ja. Galatbrevet, no? Så det är ölen en vers som stol och pontra att här är löven och tjockon här vi färdas av löjena. Eller herren släpper över herre och lika med ockara. Och ta blivit av fullkomlig undergivet hans är vilja. Det är akkurat det. Som är höjlaver och röjnor och utdolkaver, avkjallsöken och allt det här till inte vi tog att han vill täcka räge i nökron som han inte öjer. Men som han har köpt sig att öja. Och som hans här. Ja, det är akkurat det. Och det verkgods. Ja, det är verkgods. Det är verkgods. Ja. Och det som man så säger här, och här till Jakob i eisen här, han säger, eller halta till skriften till alla farfångt, efter heil hoa troar anten han har givet bostad och Jakob, så säger han, men tas större nøyen han gjør det. Og det det som faktisk løser opp for ødles nere. Vi føler ofte i akkurat hjelpersløse, ja, men jeg klarer ikke å leve opp til alt det her, og vi finner noen selv etter ekle menneskers liv og så. Men ta kommer hatt her inn i bøylet, ja, men det større nøyen han gjør det. Vi tar han ikke å leve opp til. Nei, det har vi ikke. Vi lever oss sier at vi skal leve opp til det, og han ikke klarer det. Og nå det ikke vi som lever opp til det. Nå det han som lever opp til det, og jeg liker meg også. Og det det som han som mener vi her, ja. Ja, det han mener vi. At han slipper å leve opp til det som han har sett. Han tror han faktisk mittelen, himmelen og andan og jokkene. Altså, mer til å leve sammen og i andan, altså. Gjør det til åkt og i andan, altså. Hvis man kan uttale det handan hatt, menneskelige tale. Ja. Det smøyre sørst til at han to, og to han. Så han sier selv i bønnen for i åkken, at vi skulle være åkt, altså han var åkt ved fjæren, og at jeg skulle være åkt ved åkken. Og hvor, så heimene skal trykke at du sendt meg. Altså, han øynløyken som kommer fram, og i løyve okkara vi han, og i andan. Ta vi liv og trygg. Altså, treita lest, tryggva tog som skriva stendet til anden. Anden sier ja. Alt og til Guds lyfter. Og ikke nøy. Det han halte, og fortsatt den hever en så utrolig en så utrolig styrke i okkara forstande, altså, og i okkara vite, til at si at så kan det ikke være. Akkurat, ja. Og til bare vi øyne for eia, alt som vi tar seg om og Janne, mamma tar seg ved sonen, det var bare for tanskjelt at soneren ikke skulle bløyva til det som mamman innast inn i yngstjana bløyva. Og vi vet at det her har vært såleis fra tog jeg synte kom inn i høy. Og så ble synten tidlig morstor, at han holdt som Jesus gjør det da, av Golgata. Og Kristus røyser opp, og han stytler ikke mittlen god og åkken. Og i stedet for synten som var i mittlen, så nå stender han her, akkurat, ja. Som har fullkommet alt lov på Guds. Og så har han selv vært givet ut lika med deg han fyrir åkken. Og det nok. Altså ble Jesus av svålen hans rønnsar fra atler sin. Og han sier at skulle det gamle offrene ta i togene, giver rønnsan fra
fra til ring og i samviskene. Hvordan mange mer skal det ikke lov Kristus er han som vi er en anta bär sig själva framför gode. Vad säger han så? Rensa samvetskritiker. Ja, rensa. Ja. Rensa samvetskritiker fra den värskom till att han i någon livande jo. Till att han i livande god. Ja. Och så han hatta vers i ordet jag upp för mig. Så inte efter av tog att ströjas vid jag med. Nej. Jag har inte vet att göra. Nej, det är akkurat Det han har gjort det. Ja. Och här och i första Johannes brev 5 som vi nämnde Johanne här skriver han om att det är vittnesbörd Guds. Ja, kvart han som tror att sonen har ävet lov. Det är vittnesbörd Guds och i mer. Så ska erfara och göra vittnesbörd Guds och i mer till anses. Och så att han har gänga vi en ringa samviskøysen heime. Som vær røns av Golgata kross. Ja. Nu får jag ta några verser ur Rom 8. Ja. Som nämnde Johanne. Och då börjar vi till som du ända vi här. Han säger anden själver vittnar vi ante okkara att vi är bödengods. Ja. Så han öla klart och tydlig här. Ja. Och så säger han här att här i vers 26 att så kommer eisne anden veikleika okkara till hjälpar. Ja. Så vi vita ikke hva vi skal bie om som bie eira vera. Nei, anden sjálfur bier fyrir okkon, vi soffon vi ikke kunne siast, og han og rannsakar gjørstene, veit hva troan andans tog etter vilja gods, bier han fyrir hinn heiløv. Ja. Og at det her sambandet i middelen himmel og okkona, alltså det är så dyrbart att Ja, han omsider. Ja. Han omsider det här uppifrån, han omsider här nerifrån. Ja. Och då säger han så i någon brev att han talar om att det är att göra en kapitel i första Johannes brev, ja. Han talar som han är bauta. Ja. Han är baut för sin drockare, sant? Han sier första vers i Jørgen kapitlet, «Bøtten møyne, hetta skrivet ikke om fire, at de skulle ikke synta, men om anker syntar, her var vi talsmann fra færen, Jesus Kristus i rattvis. Altså, han og veit hvor andan tråans det hesen, fra færen. Ja. Vi tar talsmann, ikke bare her, men vi tar talsmann til affæren og Jesus Kristus sin rattvisa. Og han baut for synder okkara. Og ikke bare for okkara, men også for synder allsamsens. Altså, hoksa der til at du er så vel tritja vår, eller tritja, at ein talsmaur sitter i himmelen som alltid beger for det her. Og ein ut her, Ja. som alltid beger for det her, vi så for det ikke kunne sies. Tog han som i himmelen veit hvor tråden andans Ja, nettopp, ja. Tog etter vilja godt spyr han for det av en høydevå. Altså, kan bedre trygt finnes i hessen høydevå? Nej, det. Det är bara så helt anståndande. Ja. Och faktiskt det enaste som kan förstyrra det här, Ja. det är också egen stolthet. Ja, det är det. Ja. Ja. Och då är det han säger här till Jakob, han ständigt han stolt emot det. Ja. Men den är mjuk ger han nej. Ja. Och här och i lycka det. Det är vi kunde inte vara stolt i för god. Det blir stil. Du akkurat stolthet säger att ja men jag kan själv god du ja visst du bara hjälpa mig du som inte klar men så kan jag själv då. Men han inte att släppa vara livskraften oj akkurat liv alltså akkurat dagliga liv ja. Så inte han att vara livskraften. Och det är kärlek det är inte det är inte det här som vi som människor ganska ofta fyrs till och att det hör kröv och på och reglar. Men det kallar inte.
akkurat som en heime. Nu startar du vi Ja. vi mamman i heimen hon. Ja. Akkurat det hon uttrycker god här. Ja. Ta hon lägger allt det här i batten chassar. Ja. Och i sonen chassar. Ja. Och det är ju det samma så färgen i himlen inte för oss som är badnansar. Att jag går av livet, ja. Ta livet som varvar och från ytlon och som fyller och gerans där från ena så där vi himmelska fyllning. Vi lyssale, vi glädje, vi nöje, vi kärleka. Ja. Vi ytlon tog som vi miste i Ostagärnorna. Ja. Men nu vi Jesus, vi hela andan. Men hvis vi nu vänt in att och i tjonaläge och Ja. vi såg mynterna som gått och lagt och i tjonaläge och i Evsbran. Och han grönar detta så om ett verkort det står bara i Lisjön och en 2-3 vers och i 5:e kapitel i Evsbran allt det ja. Ja. Så i 7:e kapitlet talar han om hur så barnen skulle vara och hur föräldrar skulle vara vid barnen. Ja. Men Aren talar han och synder om tjonaläge. Det har fullkomna vintna tjonaläge och i Guds egen alltså. Ja. Och som vi skulle vara här i görande i för våra medmänniskor. Det är akkurat det, ja. Ja. Ja, här säger han här, vi kunde ta över Scheitjan ganska. Han säger, vi tar inte dagar, Ja. men skiljer hva vilje herren ser. Drekje til ikke drukkene av vøyne og i tog i spytling. Nei, la det kom fytle av andan. Ja. Så tid tala først anna vi salm og låsangen og andan i vøy som synes jo spela for herren og i hjertatikkere. Ja. Og takk alt det god i ferien for alt i navnet herre okkara Jesu Krist. Og så sier han etter her verset her, hver faktisk her byrjar som du at det er Ja. Vere først øren undergive og i øtta Kristus er. Ja. Tid koner ver tykker ekne mannen undergivna som herranon, Ja. tog mævren høver konersynna ens og Kristus høver samkomnar, han som frelsar likamsyns. Ja, ens og samkomman Kristus i undergiven, skulle eisne koner i ødlen være mannensyn undergivnar, tid menn elsker koner tykkere, ens og Kristus elskar samkomna, og gav seg sjálvan fyrir henne, for han kunne halka og rense henne, vi vattenbærne i årene, så han selv kunne leie samkomna framfyrir seg ut ord, utan plett, rukke, etla nekast lukt, nei, at hun kunne være heiløv og lydaleis. Såleis menner bundner at elska konesynar som sine egne lika. Tan og elskar konesynar, elskar seg sjálvan. Aldri hever jo nekar heta sitt egne hold, nei han føyer til og hever omsorgan fyrir til ens og Kristus gjør vi samkomna, tui vit limer likam hansara. Tui skal mævren færa fra fægir og måur halda seg til konesyna og teibæg skulle vera eit hold. Hetta løndamal størst til Kristus og samkomna hugsi vi heson. Og hva så løndamal ui ødles ned? Til eit her, hvis vi teker til bostur, så det alt saman. Ja. Det sunter, det kan ikke fungere. Nej. Og det kærleik. Og det begge galtande i tjonabanden, og galtande i forholdene til samkomne, til kyrkjene, Ja. og så Jesus, ja. Ja. Og det her og i alt ligger, det det kærleiken som han som dominerer alt, da. Så jag Hette her, akkurat det her vi er undergivende til kvinner, så det hever mange vil kasta fire av timer som fire jaunratten de kanskje og sier at det her hever, og det passer at det her vært misbrukt til å undertrykke kona vi, ja. Ja. Men ta den dimensjonen som eiter kærleiken til ikke borsterjorda, og tog fungerer det ikke, ja. Her som kærleiken i hashet, ja. Her fungerer det akkurat som det skal. Men det eise at hvis du kan lengt lov vidjar mange mennesker, vidjar mange tjon, vidjar mange familier, og kommer inn
att vi skiftar löven och chatta men det är från förgen går till dig ja. Ja. Så sarst du nek som du undrar stiver alltså och i löven och chatta men och du sarst attor och i botten någon akkurat här lövet här var liv att han har som är nu också om dömer om kvinnor som ja man kan se att det kommer från kvarsyn samkomma och ett land kyrkjön och det smälta av samman och i rött och så upplever du till att hämta kvinnan som för bötterna och de får så såna böt och de växer upp och kvinnan som är uppvuxen arvsig mävren och mävren som är uppvuxen arvsig kvinna upplever kon och syna gera allt som mävren inser för böt. Akkurat, ja. Hon gör det trätalest. Hon gör det utan att spyrja. Hon gör det av fröjen vilja. Här inte. Och hon gör det, ja, det tror jag älskar sig själva. Så lär jag säga det, känner du? Att vi skulle älska akkurat tjodanfälla som Herren älskar okkorna. Ja. Och tar vi gera det så älskar vi okkorn själva. Tar vi gera det som Herren ber okkorn gera. Ja. Och det är så helt otroligt underfullt att så ta löj fra. Och så ältas det och till leva samman till syndagande det och så för annars det. Och kanske med sitter efter och ja, att det var löjve som som har levt. Och du upplever ett tacksäme. Bär ju i mannen någon och i bötnen någon och i hela tiden efterkommar någon som att och i undran lagt för att mamman kunde vara så läs. Alltså, ja. Och så vill jag spyrja alltså kvar är mamman finns att ta fra, ha? Kvar är sakna vi han, hej onkel undervustan Aren om det här. Jo, hon kom till sig Jesus. Och ta vita vid som läser Guds ord och låta antan löja och in och göra och livande gör och vi gör något. Att okon tar inte några lärare och det vi det in i affär i Johannes Fesens brev 2. Då är så salven kanske lärare och så är det satt och inte likt. Salven generellt anten och verande i honom som han är lastekon, så eller han är lastekon. Så upplever du att här kvinnorna utveckla sig akkurat så alla så kärleka till mansens efter mansens trick eller mansens uppfattning av trunne och löje bötten akkurat så alla som han vill ha med löjet. Ja. Att komma till trick och att läta sig döpa som trickvande. Och kvar är nog bäst nökter av ötlån. Och det är här som är här i undrast. Och kvar är sinnala gerunda. Och ger det och i fullkomna sinnala som är i henne vi har ländan. Akkurat. Det är inte annars som kan få henne att göra det av hjärsta. Tog att hon missar inte sådana intresser. Hon halkar sig i botten och hon halkar sig i heimen. Så långt så botten är under uppväxten så är det tej och mävren och allt harmonerar så omättliga gott. Ja. Och det blir känt här i grannlänen att således är hatt av hem och således är han kvinnan. Ja, störst. Fantastiskt. Alltså är halt det själv Det. Att det är så otroligt störst att Att är faktiskt det som vi läser i Efesosbrevet och i praxis. Ja, och i praxis. Ja. Och är men det är ja. Och det är bara kärlek som kan få okkon och det Guds kärlek då som kan få okkon till att sätta okkon till sojus för att annars skulle växa fram. Ja.
Och så tar märkeliga mötet till natur som är i Jakob. Att hon är så avskjälsöken att hon glömmer sig själva. Alltså. Ja, alltså, det har det slätts upp på bordet och så framvägs skulle folk kunna passera. Sluta sig upp och så. Ja, men det är den här liv. Hon är aldrig väldigt lycklig hvis hon inte gör det till etter til innere menneskene som viskar loja. Hon är inte kunnat det. Nej. Och det är bara att ta vid det lycklig. Och det är bara att ta vid det lycklig. Det är till innere mennesker, det som god til lagt i Jakob. Ja. Släpp fram med i akkurat liv. Och det är akkurat det som till läs i Rombraun 8 att vet inte vad vi skulle be om som ber er vara anten självor ber för Jakob i soffan inte kunna sägas och så fettar på inte upp efter. Och han och den säkra just nu vet hur tror han antas är att vilja gå spela för utan höjde. Och att det vill han så. Ja. Så är hans sara mönster och i hemmen och i tjonalänen och i familjen och i samkomne. Ta bryter sig av. Det är så läs. Ja. Ja. Och fast du så är nöje Guds det som för att det så långt bra 2 tjej talar om Paulus säger att det är mittekare som en mevor i flövar böttsöjden med bröstet. Så var det av hjärstans kärlöka tilltäckare. Ja. Glädje må inte bästa göra det kan evangelium Guds, men okkar egna loiv tog tid var nu okkar kär. Och här lyckas det. Att du sa sig samenten när du utdragen brövene, och det här lysa fyret här, hur stort liv kan vara. Och jag som hjärtalänen, som godkjøvet här, i fyret, till någon äckna, för den äckna, tjonafällava, till någon bötnon, och till någon föräldron, och så framväges. Det tycker ångan ända, och därför vojar in och ta livande samkomna, fra gode og i ötlån som tryggvar Jesus, det er alt, og her kan det utvikla seg til det som ikke annar kan gjøre, til en vereløyk. Ja. Og til handan sjøvnen, altså, som kommer av som høyl over skriften, som han anden har sist fyra, få skriva. Til Peter sier til at aldri neka profeter kommer fram og vilja menneska, drivner av høyla andan tala av høyla i menneskots, og etla skriva av høyla i menneskots, til nyer som anden vil de hava sjansa i hjørne, så langt som hans har samkomma vær her, og som hans har bøtt ned her. Ja, jeg kom bare tanke om det her, og sa det her, at ikke Peter her, at alltid høyre til lov og godsøtta. Ja. Hever goddomlige måter hans er giv i okken, vi kunnskapen om han som kattler okken, vi dårlig og kraftsyne. Ja. Her vi hever en giv i okken det største og dyraste lyfte, fyra tid vi teim og skulle få lot og goddomlige nature, Ja. eller nature, ta til flytja bort fra smittlen i heimen som kommer av gjernd, Legger tykken to just ein av vi og i trygg tykker av visa dikt, og i diktene kunnskap, og i kunnskapen og frahalt, og i frahalten tål, og i tålen og godsøtta, og i godsøtta noen brauer kærleika, og så, og i brauer kærleika noen kærleika til Til alt. at, ja. Og så sier han nekka som er så avhuggelig. Han er ikke rett. Ja. Hva er han gjørst? Ja. For, altså, og dette er vært framfyr med søsne i øysene. Hva er det som jeg legger alt? Til det stedet. Jo, her er nødvendig vers, ja. Ja, jeg kan tenke eisen til 8. året, til ligger midtelen her som jeg leser, og så heter jeg, ta i hetta finnes ikke at det kan noe eikast, leder til at det kan ikke stande iskesleis eller ofruktbør og i kunnskapen om Herre akkurat Jesus Kristus. Han og ikke hever hetta blindur, stutskikter, han hever glemt rensanina fra henne gamle syndosvinn. Legger til å enn meir ein av vi brøver at gjøre kattel utvelging til først, ta i tid gjøre hetta skuldet aldri snava til å hente han skal til rykliga for at given inngenger og i avgjøre rydde Herre og frelse okkar Jesus Kristus. Det er så ometallig alvorlig. Ta i vidt via høyre tryggvande folk juk om sina synd. Ja. Jeg skal si at det til Daniel. Så han har en løste med fra hæsson.
så skurrar det i öronen och kvar jag för höra det. Så jag vet att han bände dig. Folk ser inte Kristus, och han sa fullkörda verk, har vi det rönt sig, og vi kunne ånka til når det egen godt stolkast atter. Men fokus disse kjenslene vi har som halte trådar etter, altså. Som til fører inn i løyvåkere. For jeg lett ikke hatt av løyve som vi akkurat nå har lyst om. Og i Petersbrand. Ja, og mer fokus vi har og på akkurat ekne feiler og egleggere. Ja, alltid, ja. Altså mer plastgjøver vi fyrer, ja. Ja. Hvis det en fyrer har fokus på det fullkomna offre. Ja, offre. Ja, fyrer sinten der. Ja, ja. Og her vi tåra at så ikke så sjå han i ene. Ja. Og så ikke herren i ene. Ja. Det er fullkomna offerblåa som renser fra alle sint. Og det er han sier i brøden. Og han sier det atter og atter som alle tøyer som skriver. Hvordan heter firehelt seg. Og anden, han han som livande gjør det jo. Ja. Så at det er så utrolig at dyra bare til en vereløyge. Men så omøtelig at trist at det ikke er vereløyge. Det er var bunten av en sånn lunsj. Øyla lunsj. Da jeg sa så øyla vel hvordan kjøtt er gjør det skaft, hvordan kjøtt er hoksa, det som ikke alltid hoksa, og sånn framveis. Og det ble en sånn vavgreiter i øy med at jeg sa lunsj. Det blir som en kavabolt, som man sier, som bare blir større og større, og så endas for en rodsla. Ja, ja. Det er her og utan dekker, og hette er vi Guds lov og i okkene gjøre, her han som tog av seg sint og døm hansens og okkere vi, er kommet å bygge, for jeg bruker like med okkere til det som er godt og damlet og folkvam. Ja. Ja. Jeg kom tankar om en mann som der ujende samkommet her som jeg har leier og arbeid, og jeg minns vel ta i fyrstene der, ta i være vidt til møten her og tala, ja. Og ta sett det som han sett alltid så løst. Ja. Han sett alltid så løst, ja. Og det var akkurat som om han sett og boja i etter å få av pushkaslø, altså fra talarstolen, ja. Men jeg tog seg nøye, ja. Ja. Og altså ikke bare en affær, men sunde, ja. Og som tog en jack, Ja. så littest hadde så løy han det opp. Ja. Og så til enda så sett han pura fryer. Ja. Til nå fordømmer ikke bort. Ja. Ja. Og så lenge som vi litt under fordømming, Ja. så litt under tog som vi heter faktisk. At det er det som man sier om bransje, ja. Ja. At vi gjør det som vi heter faktisk. Ja. Ja. Men tar vi ikke fordømte, tar vi kunne være Ja. avslappet og suttje godt inn i egene. Ja. Og suttje okken selv i egene og kvile til at han er okkara. Ja. Han er okkara. Ja. Det er fantastisk. Altså, det er akkurat at han mynte kom fram 4 minutter og ta seg her. Og med til han lyttest opp da han hørte påskap. Ja. Det er nok Omgåsnøye. Ja, ja. At det var sett i brønna tog. Ja, ja. Jeg lei mest til det og fikk eist nøye til å tale til Gjærefirnasjonen. Det var en eldre med avra. Og det er så akkurat det som jeg alltid som du sier, Jan, det er faktisk så sint og trist at tryggvande mennesker geng under fordøming, altså. Ja. Altså, tog at det er så ruinerande for akkurat gerans det. Ja. Hvis det er en fire er gledast og kvila, Ja. lyka mykje akkurat avfolkomleikar. Han hev teacher og han tek seg av dem. Men det at vi kunne gledast som godsbød, det er det som litt råkner opp. Ja, det er det som gjør. Det er det som gjør det at hans avvokster kommer fram i okkerne. Og tog er det så valgsiktene einfalt. Ja, det sier han også, at det har vi ikke utvalgt med. Jeg har gjort av tikkene, og jeg har sett det til det at de skal være ut og bli avvokst. Og avvokstikkere skal være vi, så ferien kan gjøre det alt som de bygger om i navnet må. Ja. Og nå er ånds. Og her er ånds affæret. Om du kjenner det ut der, så hikker han. Han er til en rettviser for god. Ja. Hikker han er til en rettviser i høyden. Hikker han kan alltid hikke
honom i egna som frösta till och säga att du är inte oj här sån här. Amen, ja. Jag sa någon sånt och nu röjner att fänka. Ja. Du är inte oj. Han är moin. Det är gott. Fantastiskt, alltså, det är så störst och underfullt att. Normalt vet du vad det. Ja, kan sitta på kan spela sammen Jakob. Det är cherry jarn. Jo, färgen. Det varst om detta som vi tar oss om. Och det varst bättre vid. Och det varst heller inte. Det var längst sedan åren då. Det är så gröpande jag också om det att det varst inte om det. Så allt vet halta att det varst om det. Det ser inte det gamla livet. Det var angat jag sådja datt. Det tog bøtte har i självor fyrt av Golgata kross. Och ta ett har just det av vid en lika men som var akon lukt. Och i akkara sted tog till. Ja, så takst var akon uppattror dejan. Det var deg sint och mister och tog takon uppattror till det livet, det fullkomna livet som tog livet i förfärden. Och här är vi sett vittar långt här och nu. Och här är anden och Jakob som ger att alla tøyina är en rätta personer som vill släppa att styra lika med okkara tanken och sinnen någon och alla tøy som vill vara stort vi att du sitter attan för det och styrer och lager och netter rai tøynon som Asaf säger och så gärna täckte vart gå upp ett ord och vi må bara säga han som idag sitter här och idag och samtala om det underfått och vidskift i det mittlen till och Jakob. Och till allt att ta in och nöje. Att till löje med ett röje ta in någon. Och så är han täckt om mig upp ett ord. Och ta i toert morgon. Så tror jag angår efter att göra det. Det är ett värst halt och hjärsta mot allmaktast. God är klätt och hjärsta mons. Och låter morgon i alla det över. Amen. Amen. Så var hesenparsten av Hjertamal komna enda. Og vi tror for å takke for Jakob, Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesenfer. Og la meg så lette til at parster av Hjertamal som har vært å sutte av YouTube og kanalen Iktus Sjønvarp. Og hesten her parsten han kommer eisen her. Og hesten som parsten vil eisen høyre av tjei kristelig kringvarp som høyrest om alt landet. Tusen takk for Jesper.